Roger Melin. Det blev 1-4 mot Södertälje, men resultatet var kanske inte det viktigaste här. Vad tänker du efter matchen? Jag får en lite dålig inledning på matchen med 0-1 i baken på en gång. Och sen tycker jag Södertälje är väldigt starka i första perioden. De spelar riktigt bra då. Sen kommer vi tillbaka, tycker jag, bra. Vi liksom gör en jämn match av det andra och tredje, men ja, vi Södertälje vinner ju rättvist, så att det är inte så mycket att säga om. Men som sagt, det är skönt ändå att vi kunde göra två jämna bra perioder. Då slutar det, ja. Hörru, vad tänker du? Du har kommit in i ett knöligt läge. Vad har du hunnit göra så här långt? Ja, alltså det är inte så mycket. Det har ju varit ganska mycket matcher ändå. Vi har fokuserat på att försöka hitta lite trygghet i spelet och bara försöka hitta ett spel som vi även kan hålla i pucken mycket, vilket det kommer att bli i kvalserien, antar jag. Så att då lär vi försöka hitta en trygghet i det. Att det är hockeyettan lag som ni framförallt möter, då, är det någonting som du tänker på nu när du ska liksom preppa laget inför kvalserien? Ja, det är det ju. Man får ju försöka titta lite grann på ungefär hur matcherna kommer att se ut och försöka hitta en lösning på det liksom. Så att det, visst, vi tittar på det, absolut. Jag tror det kommer bli viktigast då? Ja, det viktigaste tror jag att vi måste ha tålamod och hålla ett lugn i laget liksom, och en tro på oss själva genom det som kommer. Det kommer att bli tufft och det kommer att bli jobbigt, men vi måste ha bra tålamod och tro på oss själva. Hur gör du för att få killarna att känna det här lugnet då? Ja, bland annat det jag menar, att vi måste vara trygga med pucken och trygga med vårt eget spel och känna att vi har kontroll på det liksom, och inte rusar iväg och hitta på massa egna agender. Ni har match på fredag mot numera kvalserieklara Kristianstad, för Almtuna slog dem. Så att nu kommer det vara Väsby, Kristianstad och sen tre lag till som nu kommer att mötas ändå. Sen har ni 2 veckor innan kvalserien drar igång. Vad känner du, vad kan ni göra på de här 2 veckorna? Ja, det är att fortsätta nöta på vårt eget spel och nöta på och prata ihop oss, framförallt om det som kommer, och liksom vara förberedda mentalt men också spelmässigt, och att vi är i en fysisk form där vi ska vara för att spela. Jag ser det lite grann som att vi går in och spelar i ett slutspel och då gäller det att vara så bra förberedd man kan vara. En press som kommer att vara, den är ju såklart utifrån då, AIK är ett sånt här kval, det kommer bli ett jäkla liv och snack. Kan du göra någonting där, eller vem ska få lugnet där då? Ja, det vet jag inte. Jag ska väl försöka stå för så mycket lugn jag kan. För det alldeles sist, tvillingarna har ju nu tackat för sig, både för egen del men också för AIKs del. Och då sades det med att du vill satsa på de yngre i laget, framförallt i kvalserien. Stämmer det? Ja, vi ville se de yngre spelarna nu, några stycken här som har gjort bra ifrån sig i juniorlaget. Så att det är... Jag tycker Sahlqvist här gör det bra, och jag tycker Fejk när han kommer in gör det också bra. Så att det är två bra spelare av de yngre som absolut aspirerar på att få spela. Men det finns ju ännu flera säkert som är aktuella för spel, men vi kan ju inte plocka in hur många som helst heller. Vad kan vara för fördelar med att lyfta fram de spelarna då? Ja, de står ju för mycket ungdomlig entusiasm och liksom fart, så att det är intressant att se. Sen kommer det ju krävas lite erfarenhet och lite vad ska jag kalla det för, rutin också när man kommer in i en sån här serie. Vad känns det mest då, otäckt eller spännande, det som väntar? Nej, men det är jättespännande. Det är som jag sa, jag ser det som att spela. Jag har spelat flera kvalserier uppåt mot SHL, och jag ser det här som en lite liknande händelse, och jag tycker det ska bli otroligt spännande.